Gf18. Hmm, beräkna. Utan min räknare alltså. Så det finns ett knep som jag säger så här. A upphöjt till X och upphöjt till I är samma sak som A upphöjt till XI. Som jag gör så här nu då. Ruten ur av 10 och upphöjt till 4 och upphöjt till 2. Det är också 8. Ja, därmed. Och den ur 10 upphöjt till 5 upphöjt till 2. Så att den här tar varandra, de tar varandra så har vi 10 upphöjt till 4 och därmed 10 upphöjt till 5. Så har vi 10 upphöjt till 4 är 10 000. 10 upphöjt till 5 är 100 och där har vi dem så har vi 1, 2, 3,